kvinnor lyser med sin frånvaro i de flesta historiebeskrivningar. Men i den här boken, Kvinnosaker, så beskriver författaren och historikern Karin Karlsson hur 50 föremål påverkat och faktiskt förändrat kvinnors vardag från början av 1900-talet fram till idag. Och det här i samarbete med Stockholms kvinnohistoriska. Varmt välkomna Lina och Karin. Karin, du har ju skrivit boken och Lina, du är museichef på Stockholms kvinnohistoriska. Mm. Hur viktig är den här boken egentligen, Lina? Otroligt viktig eftersom kvinnors liv är viktiga. Och det kan kännas som en självklar sak att säga, men tittar man på historieskrivningen så ser det ju inte ut så. Vi har fortfarande liksom grundskolans historieläroböcker som till 85% skildrar vad män har gjort. Går vi in på Wikipedia, vilket många skolbarn gör för att hitta information till sitt skolarbete, så kommer 4 gånger fler artiklar handla om vad män har uträttat. Och hela tiden de här idéerna om vad som är manligt och kvinnligt. Och det är något som vi, Stockholms kvinnohistoriska som museum, försöker förändra genom att tillgängliggöra forskning om kvinnors betydelse och villkor. Så du blev jätteglad när Karin sa att jag vill skriva en bok om kvinnor. Ja, nej, men det som var så roligt, vi ville liksom berätta om det här seklet från 1900, alltså senaste seklet fram till idag. Och så ville vi göra på ett nytt sätt, där man inte nödvändigtvis belyser de här enastående kvinnorna som var undantagen, utan försöka berätta också om de vanliga kvinnorna, om liksom studenter och morsor och kvinnor som vill sporta. Och då är det så jävla fiffigt att utgå ifrån föremål, för då blir det plötsligt en lite annan grej. Och då hittar vi den bästa experten i hela Sverige på det. Vilket gjorde oss så glada. Vilket intro, eller hur? Ja, och hur var det då att gräva bland de här föremålen? Det var helt makalöst. Jag blev ju först och främst väldigt glad över förfrågan, ska jag säga. Det låg helt i linje med vad jag har forskat om i senaste åren och så. Men just att dyka in och titta på ett föremål rent konkret, hur det har sett ut, hur det har förändrats över tid, säger jättemycket om hur det har använts. Vi kommer väldigt nära dåtida kvinnors vardag genom vissa föremål. Och sen så är det då möjligt också att som öppna dörren till något större genom det här konkreta. Och få syn på normer och strukturer och mer övergripande historiska processer. Och även komma till idag. För många av de här föremålen är ju saker vi använder idag. När man också kan se att något som har kodats som manligt eller kvinnligt i historien inte gör det idag. Och att saker kan förändras. Och så kan man titta på ett vattenglas och säga, nej men herregud, vattenledningen. Den var ju något som förändrade kvinnors liv. Eller hushållspappret eller träningsskon. Just det. Men Karin, du valde ut 50 föremål. Var det svårt? Det var fruktansvärt, faktiskt. Hur tänkte du då i urvalet? Ett tag så var jag uppe i 100 föremål. Nej, men en av premisserna som vi satt rätt tidigt var att varje föremål ska berätta eller bära på en berättelse om hur en grupp kvinnor under någon period har fått ökat rörelse eller handlingsutrymme eller rättigheter i linje med män. Men nu låter det som att det är någon slags framgångssaga jag har skrivit, och det är det ju inte för många av de här föremålen. Det är inte det. För det första, alla grupper av kvinnor har ju inte tyckt att en viss utveckling har varit bra. Alltså det har ju också, det finns ju olika åsikter. Och du beskriver ju den utvecklingen väldigt, väldigt väl i boken. Men du har valt ut också 3 föremål som du har med dig. Ska vi börja med det som Lina har där? Ja, precis. Nu sitter jag här och sitter på med såna här vantar. Det måste man ha när det gäller museiföremål, för att de är så otroligt, otroligt värdefulla. Jag har vantat till dig också. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Karin, vad vill du att jag ska börja? Om du ser mig som din assistent. Ska vi ta den här härligheten? När jag fick reda på igår att ni hade fått hit den här som finns här från Tekniska museet, och jag var sugen att dra hit direkt. Du har inte sovit någonting. Nej. För det är nämligen vibratorn som är det första föremålet. Och just den här är från 1909. Då tar jag upp den. Ja. Det här är läskigt. Du kommer bli väldigt, väldigt tänd när du ser den. Och just det här med att vara nära föremålen på det här sättet. Nu kan ju inte ni känna hur tung den här är. Men den är jättetung. Och det här är då en väldigt nätt variant. Och då tänker jag gärna så här, vad ska in var och hur? Eller inte alls? Det här, nu när vi säger vibrator så tänker ju vi direkt på vägen till en orgasm. Ja. Men när den här lanserades så var det ju ingenting man skrev om öppet. Utan istället så såldes den här in som man kunde bota huvudvärk, astma, se till att rynkorna försvann. Men i reklamen
Här har vi den. Ja. Och nu är den här väldigt stillsam, men ofta så var kvinnorna ännu mer lite lättklädda och lite halvslutna ögon och med liksom beskrivningar till som att den här kunde få kroppen att vibrera av liv. Ja. Men på bilden där så håller hon den mot huvudet, att mot tinningen, liksom, att den ska lindra någonting helt annat. Ja. Men sanningen är att den där svarta plattan skulle alltså... Den skulle tryckas mot något helt annat ställe. Om man ville det. Ja, om man ville det. Kan man lägga till att det här var inte nödvändigtvis för att tjejer skulle ha det gött som man började arbeta med att ta fram vibratorer. Utan det var för att man skulle bota olika skadliga beteenden, till exempel hysteri och liknande. Ja, en av de absolut tidigaste vibratorerna var ju egentligen en stor säng. Och det var en amerikansk läkare som på slutet av 1860-talet konstruerade den. Och då var det som en sfär i mitten som vibrerade och drevs av en stor ångmaskin. Och det var bland annat då skulle användas för att bota hysteri. Och det är ju en sjukdom som berättar, eller en diagnos som kommer under 1800-talet som berättar jättemycket om synen på kvinnors sexualitet då, och den var ju något annat än idag faktiskt. Och då håller jag och sen utvecklas ju vibrator precis. Eller hur? Och så här ser de ut idag ungefär. Ja. Ja. Ja, men spännande. Vilket antikt föremål. Ja. Jag är helt som fanns med redan då. Men det här är en av de här sakerna i boken som man ändå kan klassa som någon form av, I don't know, tjejgrej, ganska tydligt kvinnligt kodad, men det som är liksom ett av tricken med boken är att den ju faktiskt innehåller en massa föremål som vi inte ser nödvändigtvis som tjejgrej, för att just belysa hur den här idén om vad som är manligt och kvinnligt och vem som bör göra vad hela tiden har påverkat människors liv och haft ganska stora konsekvenser för oss. Ja, men så är det. Karin, vi ska gå vidare till stridsflygplanen som du har bredvid dig där. Jag ska bara säga det att just vibratorn, att det är med i boken, handlar ju också om att den blev en väldigt viktig symbol för kvinnors sexualitet, framförallt från 1960-talet och framåt, att, alltså rätten till njutning, ska jag säga. Ja, stridsflygplanet. Ja, varför? Ja, det här är också ett sutt stridsflygplan. Det är alltså helt hemmagjort. Nej, men den är med för att stridsflygare är det sista manliga yrkesmonopolet. Och först 1989 så öppnas alltså det upp för kvinnor, så att kvinnor också kunde bli stridspiloter. Ja, det är inte länge sedan. Det är inte länge sedan. Och då förstår vi vilken, och det är många yrken innan dess som har varit stängda för kvinnor, som polisyrket, och de fick inte bli präster heller förrän på 1950-talet. Och det här säger ju mycket om föreställningar kring män och kvinnor och vad vi passar. Vi har ju idag omsorgsyrket är dominerat av kvinnor och det militära och polisen är fortfarande dominerat av män. Hur många kvinnliga stridspiloter finns det idag ungefär? Två aktiva. Två stycken bara? Det har utbildats tre. Och här ser vi, är det Dallam, tror jag? Anna, är det den första ni har plockat fram, stridspiloten? Ja, jag tror att det är den här. Ja. Och hon startade sin utbildning året efter, faktiskt. Spännande. Och mycket. Men det, att det bara är tre säger ju också att normerna fortfarande är väldigt starka. Så bara för att en dörr öppnas innebär ju inte att kvinnor väljer in. Utan det kan ju vara sega processer och långsamma. Men det första är möjligheten. Den måste finnas där. Ett roligt citat kring stridsflygplanet var att kvinnor hade en roll som hette tornsvalor, eller hur? Innan de började flyga själva fick de sitta och bevaka. Andra världskriget. Bevaka vad som hände. Och det var det för att man tyckte att kvinnor lättare kunde trivas med händelselösheten. Händelselösheten som det innebar. De hade liksom trivdes mer med att ingenting hände. Ja, man vaxar. Precis. Karin, träningsskon då? Varför har du med den? Det här var en av de saker som jag liksom tappade hakan lite över när jag gick igen. Jag vet ju att det gjort skillnad mellan kvinnor och män genom historien. Det har jag undervisat om och forskat om. Men sen att det är på sån detaljnivå det har skett. Och just träningsskon, det fanns inga träningsskor för kvinnor förrän på 1970-talet. De var bara gjorda för män? De var gjorda för män. Och här ser vi Katrin Switzer när hon springer Boston Marathon 1967. Det fanns inga regler för att kvinnor inte fick vara med. Alltså, man behövde inte ens skriva ut det, det var så självklart. Men hon anmälde sig utan att nämna sitt förnamn. Och då är det, ni ser den här mannen i svart.
Han är en av arrangörerna. Han blir så provocerad när han får höra att det är en kvinna som springer maraton. Så han drar dit och försöker slita henne ur loppet. Men hennes starka, muskliga pojkvän tacklar honom. Och 1967 alltså. Och då springer hon i mansskor. Alltså, ja. Som inte ortopediskt är gjorda för kvinnor. Nej, alls. Precis. Och hon fick specialbeställa de där skorna. Och de var ju jättedyra för henne. Och när de kom så visade det sig att de var alldeles för små som fick klippa av tån. Karin har som koll på det här. Det här säger ganska mycket om vilken typ av djuplodande historiker det är. Det är för att hon inte bara läste källmaterialet utan hon kontaktade Catherine, liksom skrev till henne direkt. Så ni har haft en liksom brevväxling där man har gått igenom vad stämmer inte, hur funkar det, hur kändes det. Så vi har verkligen raka vägen från ursprungskällan. Wow, kunde hon slutföra loppet? Ja, hon kom i mål. Wow. Och nu står hennes träningsskor på ett museum faktiskt. Och där frågar jag henne, var det de du sprang med? Och hon bara, mohaha. Det var ingen som ville vara nära dem då. Men det är precis samma modell som hon använder i det här loppet. Då, det är saker som är roligt när skorna väl började göras för kvinnor. Då fick de häftiga namn som Lady Jane och Princess, medan då killskorna skulle heta Warrior och sådana grejer. Även där. Tusen tack Lina och Karin. Kvinnosaker alltså. Mm. Väldigt lärorikt och mycket, mycket intressant. Tack snälla för att ni kom. Tack själv.